Låt mig nu edet förtälja om Karl som var dataexpert och chefen som app ville sälja. Jag har redan gått ut med offert. Karl i 2 månaders tid bak datorn på chefens missiv kodat så galskap tatt vid. En kodek för VoIP-adaptiv. Nu måtte du väl skynda på, sa chefen som i hade gått. 2 månader sedan ändring jag såg. På senaste bild som jag fått. Sen dess har jag kodeken byggt med Huffman och säkrat med ro. Så datan går snabbt och går tryggt och Eva då inget kan sno. Men inte syns det i vår app, sa chefen och stirrade ilskt. Ge mig en skinande knapp på demon att visa för den ilskt. Ska bli, muttrade rösten så vag. Karl branchade och gav axeln ett tryck. Sin knapp fick chefen samma dag som gav vad var IQ minus minus vid var tryck.